Yo, what's up and welcome back to another video. Och idag så är det en helt annorlunda video än vad jag brukar göra. Det är en hall. Och det är en väldigt annorlunda hall. Det är en hall i lookbook-format och jag har aldrig gjort något liknande. Jag har gjort tidigare outfits of random outfit-videos, men jag är inget proffs på det. Men jag är så less på att göra bara hals. Jag visar upp av den här tröjan, en ny, den är från därifrån och därifrån. Så jag bestämde mig för att göra en lookbook-hall istället. Så att allt det jag kommer visa i den här videon, lookbooken, whatever, är nytt. Och allt det är från Mad Lady. Det kommer ligga länkar i min description box. Den här tröjan är från Mad Lady, bandanerna från Mad Lady. Everything is. Det är som sagt min första gång jag gör en sån här video. Så att om ni inte gillar det eller om det är någonting som är... något som ni tycker är dåligt eller som ni tycker är mindre bra, let me know, så kan jag förbättra mig till nästa gång. Och det kan hända att jag inte alls är nöjd, så att jag kanske inte ens vill göra om det här. Men om jag vill så gör jag väl det. Och som sagt, länkar ligger i min description box. That's it for this video. Jag kommer troligtvis inte göra något outro, utan ni kommer bara få se this look, these looks. De grejerna jag fått hem helt enkelt i lookbook-format. Och filming outside is a struggle, I'm just telling you. Om ni vill se min lookbook, just keep on watching. Cut, cut, cut.